Starten har gått. Vi har mot ledningen här nummer 3 Väster Booby Keeper. På utsidan 4 Lyckas Gå Lane. Markförlust för 8 Straight Sugar. Första svängen då nummer 3 Väster Booby Keeper i täten. Har i ryggen nummer 5 Cellus. På väg fram mot första 500 som pressar då och övertar ej. Väster Booby Keeper svarar. 13.4 är tempo till 500 meter. Det är nummer 4 Lyckas Gå Lane som ger sig då och backar. Ja, kommer inte ner i rygg utan där är 5 Cellus och bevakar den positionen. Sen är det då på innerspår som tredje häst nummer 1 Virpi Speed. Efter några längder sedan häst nummer 9 Lillole. Och vi är på väg fram till första varvet. Där nummer 3 Väster Booby Keeper har varit i ledningen och gått 1000 meter där och på 16.1. På utsidan är nummer 4 Lyckas Gå Lane. Vi hittar som fjärde häst i andra spår nummer 7 Twilight Dawes. På innen där 6 Joker i leken. Och nummer 2 Jackpot Piraya finns med där. Galopp för 8 Straight Sugar långt tillbaka. Det är alltjämt då när de kommer ut på sista varvet och ut på bortre långsidan. Häst nummer 3. Diskvalificerad nummer 8 Straight Sugar Jimmy Jonsson. Väster Booby Keeper häst nummer 3 i täten. Där är på utsidan nummer 4 Lyckas Gå Lane som pressar. Så kommer då via tredje spår avansvang utav nummer 9 Lille Olle. Lill-Olle framme som tredje häst. 5 Cellus är 4. Sen är det på innerspåret nummer 6 Joker i leken. Försöker i spåren det gör nummer 7 Twilight Toss. De kommer strax in på upploppet. Då har nummer 4 Lyckas Gå Lane tagit över. Det är på utsidan nummer 9 Lill-Olle. 9 Lill-Olle på utsidan nummer 4 Lyckas Gå Lane. Där är också nummer 5 Cellus. Ja, kan inte utan det är nummer 9 Lill-Olle som väl har kopplat ett grepp här. 50 kvar, nummer 9 Lill-Olle. Hans Berg körde. Lopp 5 vinner nummer 9 Lill-Olle och Hans Berg på tiden 16.04. Christer Karlsson är tränare och delägare tillsammans med David Malm. 2 nummer 4 Lyckas Gå Lane. 3 var nummer 5 Cellus. 9.45.